Har du en klump i halsen som inte riktigt ger med sig? Känns det nästan som om någon trycker dig så här på strupen? Du kanske till och med har svårigheter att svälja ibland? Har du något av de här symptomen och det besvärar dig så råder jag dig att googla Globus det är samlingsnamnet på de här symptomen. Och det är, egentligen är det spänningar i svalgmuskulaturen men det är inte samma sorts spänningar som man får när man har överansträngt stämbandsmuskulaturen för att man har pratat för mycket eller skrikit för mycket utan det är mer en stressrelaterad spänning i samma kategori som när människor får spänningsyrsel till exempel, eller vissa kan få ett ryggskott av att de är stressade. Behandlingen är att man får göra avspänningsövningar. Och också brukar man få snacka igenom sin vardag lite grann och kolla, kan vi få in återhämtning som man strukturerar upp lite mer medvetet. För Det brukar tyda på att man har någon form av långt pågående stress eller brist på återhämtning i sin vardag. Så jag råder dig att googla ordet Globus. Vill du själv testa avspänningsövningar så finns det sådana som jag beskriver lite längre ner i flödet på min kanal. Lycka till!